I egenskap av gädda och tecknad figur så gör jag den här filmen inte bara för att bota min existentiella kris, då mitt liv blir helt meningslöst när ingen ser på mig. Men också för att åskådliggöra att det som visas i tecknad film faktiskt är direkt kopplat till verkligheten på ett eller annat sätt. Jag jobbar som ni ser här på mitt kontor på Disney Company. Det är ett jobb som jag har haft ganska länge nu. Jag har hunnit tröttna på det också för den delen. Jag vill egentligen jobba med film, men jag tvingas istället att ta hand om Disneys korporativistiska frågor. På ett företag som jobbar med att förverkliga fantasier och drömvärldar så är politik det sista jag trodde jag skulle behöva hålla på med. Men det gör jag. Fy fan! Disney donerar nämligen miljontals dollar till presidenten. Och den nuvarande Barack Obama är inget undantag. Med detta sagt så förstår ni nog hur stor makt Disney har i politik och världsfrågor. Vilket de gärna själva säger att de inte blandar sig i. Men samtidigt så tog de ett beställningsjobb från Israels ambassad i USA. Där syftet var att gestalta Jerusalem som huvudstad i Israel i en utställning som visades i Epcot Center, Florida. Folk som går in i utställningen kommer ju då få bilden av att Jerusalem tillhör Israel. Det är någonting som kanske inte alla skulle hålla med om. Disney har via detta tagit ställning i en av vår tids största konflikter. Israel-Palestina-konflikten är en känslig fråga oavsett vilken sida man själv står på. Frågan är om det är så bra att ett företag som ska ägna sig åt att göra film ska ta ställning i en sådan fråga. Under mina år på Disney har jag aldrig tidigare sett en sådan tillväxt! Disney har köpt upp konkurrenter och äger fler och fler produktionsbolag, tv- och radiokanaler, nöjesparker och varumärken än någonsin. De når ut till fler människor än vad syre gör, nästan. Men kom igen nu. Så jävla roligt är det ju inte. Med ett så pass stort inflytande så krävs det ansvar. Precis som jag nämnde tidigare med Israel-Palestina-konflikten. Disney är nämligen väldigt bra på att sublimt välja sida, generalisera och underrepresentera. Den här fördelningen representerar ju inte alls hur det ser ut i den riktiga världen. Och vad betyder det då? Att Disney hatar kvinnor och älskar män? Nah, svaret kanske är att de hatar båda lika mycket. Skämt åsido. Båda könen får en ganska snäv roll att anpassa sig till. Det är ju inte så kul. Tänk på det ni. Men allt är inte svart eller vitt. I många filmer från Pixar kan man urskilja en ny mansbild. Den manliga protagonisten har gått från att vara en enkelriktad alfahanne till en ny man. En man som strävar efter en roll som alfahanne, men som efter olika misslyckanden utvecklar en vänligare, mjukare förståelse av vad det innebär att vara en man. Nu vill jag ta en bit av min filmtid att hedra. Hedra Walt Disney. Ljuset tack. Efter Walt Disneys bortgång tog företaget en stor vändning. Och de fokuserar idag på mycket mer än att bara producera bra film av hög kvalitet. Walt Disney var awesome. Han såg sig själv som självständig. Vid ett tillfälle sa han till och med... Jag citerar. Jag vill inte expandera och anställa fler än jag redan har under mig. Vad vore poängen med det? Kvaliteten kommer förmodligen ta skada och det skulle inte vara värt det. Ja, det hade han en jävla poäng med. Kanske Walt Disney roterar i sin grav nu när hans företag har 166 000 anställda och massproducerar leksaker som tillverkas i tredje världen. Allt för att Disney nu är baserat på att tjäna så mycket pengar som möjligt, så snabbt som möjligt. Det känns som att företaget har smått gått ifrån Walts vision. Undrar om det har gått så långt om han fortfarande levde. Disney kommer jämt och ständigt på nya sätt att nå fram till sin publik på det mest effektiva sättet.
Disney Advertising Research. Ett jävla svårt ord. Disney Advertising Research Center grundades 2008 i Austin, Texas. Så där fick jag. Med syftet att ta reda på hur reklamen i deras kanal kan förbättras genom att undersöka vad som händer i hjärnan på barn när de kollar på Disney. Det här används såklart för att öka försäljningen av diverse merchandise, även om det innebär att kommersialisera produkterna så att de avviker från originalsagan. Ett exempel på detta kan återfinnas i Disneys Mulan från 1998, där merchandise i form av dockor såldes efter biopremiären, där Mulan är klädd i klänning trots att det går emot hennes karaktär. Detta görs såklart för att öka intäkterna då dockor i klänning säljer bättre. Det tycker jag såklart är fruktansvärt skitdåligt då jag beundrat Mulans styrka i originalsagan. Men Disney väljer istället att sälja ut sagan för att få in extra pengar. För visst tänker ni väl inte på att Mulan egentligen är en gammal kinesisk folkdikt? Eller att Pocahontas faktiskt har funnits på riktigt? Allt ni ser är Disney. All you need is Disney. Så där ja, då var det klart. Tack för att ni har lyssnat på denna långa utläggning. Jag hoppas att jag till slut kommer att ta över företaget för att börja producera filmer som ni alla förtjänar att se på. Om ni ursäktar så tänker jag sätta mig bakom skrivbordet nu och vänta på att Disneys advokater ringer för min rättegång. Det kommer bli jätteroligt. Så där ja. Hej då!